Ja, är det där du möter. Tack för att jag får komma hit. Och jag har blivit ombedd att belysa värderingarna om vindkraft. Jag kommer alltså, förlåt, vattenkraft. Jag kommer alltså inte att diskutera för nackdelar varför en kommun ska äga och så vidare, utan belysa vad är det som ekonomiskt driver värdet på vattenkraft. Jag heter Björn Karlsson. Jag har ägnat 40 år åt de här frågorna och har varit engagerad av de flesta större kommuner och medelstora och mindre kommuner, många av de flesta vattenkraftägarna i landet, och jag har varit rådgivare i samband med överlåtelser ungefär 200 miljarder kronor vattenkraft och annan kraft och ungefär 90 olika sådana transaktioner. Och det belyser det, vad är det som är de parametrarna som har varit betydande för värdesättningen. Jag ska försöka göra det här på 15 till 18 minuter, så det kommer att gå ganska fort. Ja, och alltså, vad är det då som driver det här? Och jag kommer kort beröra då dagens marknad. Vad är det som är de viktigaste, hur det ser ut, framtida faktorer för el i största allmänhet. Det här kraftverkets speciella produktionsprofil och därmed värden, kostnader, framtida utveckling av produktionen och klimatförändringar som kommer att påverka det här, kapitalkostnad och risker. Så det är ganska mycket att klara av på de här minuterna, så det kommer att gå ganska fort, men det ska finnas tid för att fråga. Omvärlden till att börja med, det är inte så där väldigt enkel. Svensk politik, regeringen har då tillsatt en energikommission som håller på att utreda det, och i slutet av, eller mitten på 2017 ska de försöka komma fram med en kompromiss mellan de olika synpunkterna och sätta så att man kan få en gemensam energipolitik för perioden 2025 till ungefär 2050. Man jobbar väldigt mycket på det och kommit en bra bit på väg, men det är en lång bit kvar, så viktigt var de kommer, det är svårt att veta. Men det är tre stycken stora frågor. Det är försörjningstryggheten, det är klimat- och miljöfrågan, och det är konkurrenskraften. Det är de tre frågorna som är de som man har tagit fram nu för 2015 års energikommission. Går man tillbaka och tittar, så Gustav den tredjes energikommission 1774 hade precis samma frågor. Så det är ganska långa frågor som man jobbar med, och det är aktuellt ständigt. Internationell politik, idag satte ju Pariskonferensen igång. Det kommer att sätta väldigt mycket regelverk. Klimatet kommer förändras över den här tiden vi pratar om. Och det påverkar hur mycket produktion det är i olika energifrågor och sådant. Och Sveriges ekonomiska utveckling, naturligtvis. Kort om dagens elmarknad då. Det är ju att den går ifrån att ha varit en lokal elmarknad på omkring 1940-talet till att vara en europeisk marknad idag. Det är gemensam slutkundsmarknad nästa år. Det är en gemensam elmarknad i hela Europa redan från förra året. Prissättningen sker momentant timme för timme. Gemensamt Italien, Sverige, Portugal. Det finns naturligtvis hinder och sådant, men den är europeisk. Och det är näten. De byggs ut väldigt kraftigt, och det är väldigt stora kopplingar mellan Sveriges nät och de omgivande länderna. Och 1500 miljarder kronor ska investeras i nät i Europa för att man ska koppla samman ytterligare. SVK annonserade för ungefär 5 minuter sedan att det är en investeringsplan på 50 miljarder. Jag råkar veta, för jag sitter i SVKs styrelse, så jag var med och fattade beslutet förra veckan. Och det är väldigt hög andelning kablar, och vi har ungefär 30% vi bygger ihop med Norden. Om 14 dagar så kommer en ny kabel till Litauen, och vi håller på och planerar. Vi fattade beslut om att utreda ytterligare kablar till Finland och Tyskland, Norden och så vidare. Det är kablar över hela, och det är alltså en prisutjämning över Europa. Det är väldigt att se den bakgrunden. Det är inte de gamla reglerna som gäller. EU driver på integration med sina olika paket. Prisutjämning,
infrastrukturutjämning, energiunionen. Vad använder vi då el till i Sverige? Ja, den största, det är ju den här grå linjen. Det är bostäder och service. Så ni ser har det ganska bra planat ut. Och det beror på att vi inte värmer husen i ökad utsträckning med el, utan vi använder det på annat sätt. Industrin har till och med minskat lite grann. Och det är några enstaka pappersmaskiner som har lagt ner. Å andra sidan så IT-sektorn väldigt kraftig ökning. Det går enormt enorma mängder el för servrar. Vi har Facebook i Luleå och så vidare, Google i Finland. Ofta har de tagit över gamla industrianläggningar som har stora där. Det energieffektivisering leder ofta till att man byter andra energikällor till el. El är en energibärare, inte energikälla. Elproduktionen i Sverige har också blivit ungefär likadant, men det är det dominerande, det är vattenkraften och det är kärnkraften, det är blå och det är grå. Vi har haft det här gula, det är kondenskraft, olika sätt värmekraft. Det var mest olja och kol i det gula tidigare och har nu på senare tid blivit huvudsakligen biobränsle. Och det orangea är vindkraft som har kommit på senare tid. Tillväxten inom den förnybara har varit det grå, det biobränsle och nu på senare tid mest vindkraft. Det är kraftig tillväxt i de här bitarna. Elpriserna är, som ni vet, går upp och ner. Och mycket varierande och de har alltså stack iväg ungefär 2008 och uppåt och är nu nere på hälften av varit. Vad är då frågan i svårigheten i värdering? Vad kommer det bli framåt? Och det är det som hela det arbetet som vi försöker göra till mycket går ut på. Bara en blick mot grannländerna. Finland har inte fått igång sitt femte kärnkraftverk, Olkiluoto 3. Det ska vara klart om 3 år, har man sagt sedan 2006. Och nu säger man fortfarande 3 år. Vi vet inte om det kommer igång, när hur. Och det är nästan lika stort som de 4 kärnkraftverk vi kommer att lägga ner i Sverige. Och vi har, som jag visade, en integrerad marknad. Man har lagt ner gamla anläggningar och annat. Och Rysslands försörjde tidigare, det gör man inte längre. Så 11% av Sveriges energiproduktion exporteras för närvarande till Finland. Och det skulle kunna exporteras mycket mer. Men det finns inte kablar. De går fullt hela tiden och varma. Litauen från i början på februari kommer att bli i princip att försörja Litauen ifrån Sverige. Det är någonting man verkligen fått klart för sig när man har träffat litauer och ledare. Så är det där är inte en fråga om energiförsörjning. Det är nationell överlevnad. Det är så. Jag tror inte vi som har levt i fred och frihet i så länge har någon alls den känslan eller förståelsen för enorm betydelse det har. Tyskland har med sin energiwende ökat sin produktion av förnybart radikalt. Men alltså under 2 år installerat mer effekt i Tyskland på förnybar energi än vad vi installerade här i Sverige på 100 år. Totalt i energi. Men det har ett pris. El är vansinnigt dyrt i Tyskland. Vi pratar om alltså 2,50 där vi betalar ungefär 70 öre. Norge, effektstark vattenkraft om man vill bli Europas laddningsbara batteri. Danmark har mycket vindkraft, mycket volatilt, de behöver oss. Polen, det är smutsig kol. Ja, olika framtida elpriser och spann. Ja, vattenkraften, det är ju då, det finns väldigt mycket. Det finns inte mer att bygga ut i princip. Outbyggda fallsäker är skyddade. Man kan lite göra med en effektivisering. Men det är den frågan. Med ökad andel och väderberoende kraft så betyder det mycket att vi har vattenkraften, att kombinera de här. Och ska man göra en värdering av vattenkraft, då måste man se på när kommer vattnet? Hur väl kan man reglera det? Som nu när magasinen är fulla, det bara rinner, man kan inte göra någonting. Då är det liksom fallande kraft. Det bara rinner. Det har ett värde. Har man stora regleringsmagasin där man kan skiffla mellan år, är det väldigt stor betydelse. Kan man köra det momentant? Som det fattas el just nu,
man kan köra igång på 20 sekunder som ganska många svenska kraftverk kan. Och då har det ett effektvärde. Och det gör alltså att när vi går igenom och försöker hitta de här värdena, då måste vi verkligen beskriva då Skellefteå Fortunes specifika värde. Kärnkraften. Enkel att producera, planerbar, går från de flesta timmarna, går jämnt de flesta årets timmar. Sverige har 10 reaktorer, en kommer inte att starta, 3 stycken kommer att stänga före 2020. Och det är ungefär en femtedel av volymen, eller 9% av svenska elproduktionen. Driftkostnaderna för de som är kvar är omkring 50 öre, sa Vattenfalls, 30 öre, sa Vattenfalls chef förra veckan. Och det är jättestora investeringar för att man ska kunna hålla någon drift till 2040. Och det är ingen ny kärnkraft som är aktuell i Sverige av ekonomiska skäl. Ja, på lite sikt så sätter det här priset, för värdet på el kan inte gå ner, kan inte ligga på den här nivån, för då stängs all den här kärnkraften. Den måste upp en bit omkring 30-35 öre, annars så funkar det inte. Det lägger man ner. Kraftvärme. Ja, det är en effektiv sätt att hantera biobränsle och annat. Men kapaciteten för det, när man producerar både el och värme, det är i princip fullt. Man har utnyttjat den kapaciteten i det mesta av det. Och då kommer man in på kolkraft, kondenskraft. Vi har inte någonting av det i Sverige i princip. Men i hela världen och i hela Europa så är det den dominerande kraften. Det är den dominerande kraftkällan. Och vi kan inte bortse från det värdet. Och med mera värdeberoende så kommer vi antagligen behöva någon form av kondenskraft i Sverige. Eller alternativt är att driva vattenkraften väldigt mycket hårdare med de miljökonsekvenser det får. Men jag tycker det är viktigt att peka på här. Kol går upp och ner i värde och pris. Och här kan ni se hur enormt det volatilt det har varit på vissa marknader i Sverige. I Europa. Men där det då för 4-5 år sedan kostade $120. Så det är ner i 50. Och den andra delen är utsläppsrätter. Det tänkte man att det skulle kosta ungefär 30 euro. Det är nere och kostar 7-8 euro. Och det där slår väldigt mycket på priserna. Utsläppsrätterna skulle ha drivit upp elpriserna med ungefär 10-12 öre och blev 4 just nu. Så det, vad kommer det här vara? För det är det som hela tiden sätter den stora värdebedömningen på vad el är värt, eftersom vi har ett integrerat system i Europa. Vindkraften, 15 terawatt nu. Terawattimmar, kanske dubbelt om 15 år. Bortse från den debatt som var här, den lägger jag mig inte i. Kostnaden är 50-65 öre, beroende på vindläge, på placering och så vidare. Det har gått ner väldigt, väldigt mycket de senaste åren. Och det finns då ett elcertifikat. Vi betalar över vår elräkning ungefär 2,5 öre för ytterligare förnybar kraft. Och det sänker då. Så att det är ett tak på framtida kostnader, omkring 40-50 öre. Men då finns det de här miljöproblemen. Det är ju inte så att alla älskar att ha ett vindkraftverk på sin bakgård. Och har man då istället på havsbaserat, ja, det är mindre miljöproblem, men väldigt mycket dyrare. Solkraft. Många tror på att det blir en stor källa i Sverige. Det är mycket svårt att se att det kommer inom rimlig tid vara en stor källa just lokalt i Sverige. Men det spelar inte så stor roll, för det är en stor lokal produktion i Italien och i Medelhavsländerna. Och vi sitter ihop. Så den indirekta betydelsen av sol kommer att vara stor, oavsett om vi producerar. Som idag känns det inte som den är en jättehit att tro att man kan ha mycket sol. För sol produceras på sommaren. Solkraft på sommaren i Sverige. Och då har vi ett överskott. Men i Italien, de och länderna, det är då de har en mycket bättre solinstrålning. Och det är då de behöver det. Så sol betyder mycket i värderingen, oavsett om vi tror att vi kommer att producera det just där vi är. Jag tar lite grann, hur funkar marknaden? Jag kommer att gå igenom det här väldigt snabbt. Men i princip är det så här att om man börjar här på vänstra axeln, så är det priset, marginalkostnaden för att köra i en timme och producera i en timme. Och på den bortre så är det volymen i Sverige totalt. Så att det ska göras 8760 timmar om året, men jag har adderat ihop dem bara. Och vind, det kostar väldigt lite att producera.
Man får ju de här certifikaten, så det är faktiskt en negativ kostnad. Sen har man då det vattnet, om det rinner och så vidare. Många kan styra det. Biokondens, kärnkraft och olika där som går upp dyrare och dyrare. Import av kolkraft. Och det började vi komma upp i 50 öre. Ska vi köra gasturbin? Ja, då kostar det 70-120 öre per kilowattimme att producera. Så det är liksom, vilket utbud blir det? Efterfrågan styrs ju av er. Hur mycket? Och vi är rätt prisokänsliga. Men i det här balans som det är nu så är det ungefär 32 öre. Det är ungefär en jämviktssituation. Det behöver bara blåsa lite mindre. Så har vi då det här korset när det blir lika mellan utbud och efterfrågan som alla vi ekonomer pratar så glatt om. Då går det upp och det lite grann mindre vind och då blir det naturligt att då finns inte det utbudet. Då sticker priset till 37 öre. Men är det som nu så är det både blåsigt och blött och varmt. Ja, då är det priset nere i 24 öre. Och det ser ni, det är ju tittare idag. Detta är alltså angråpriset. För 2011, ja då var det väldigt mycket högre. Kärnkraften funkade inte, det var kallt, det var torrt. Då stack det iväg väldigt mycket mera. Då ser ni 56 öre. Så ganska små ändringar i utbud och efterfrågan slår väldigt hårt på priset. Det är budskapet. Och då ska jag försöka gissa hur mycket man kommer att använda om ett antal år. Kostnader för ny kraft. Det är då investeringskostnad, kapacitetskostnad och så vidare. Investeringskostnaden. Ja, det är, om någon ska satsa på att investera i ny kraft eller köpa ny kraft. Ja, då måste skillnaden mellan priset och marginalkostnaden för just den produkten vara väldigt tillräckligt mycket för att täcka kostnaden. Vind och vatten och solkraft. Det kostar ganska lite. Lite att driva, men är väldigt dyrt att bygga. Har man väl ett vindkraftverk uppe och betalt kapitalkostnader, ja då är det lite, det är inte mycket underhållkostnader. Vi pratar om några öre per kilowattimme då, men det är jättemycket kapital. Kondensverk, alltså de här kolkraftverken, de är ganska billiga att bygga relativt sett, men de kostar mycket att driva. I dagens läge så är det egentligen ingen som har köpt eller byggt någon i kraftproduktion som tjänar några pengar. De flesta eller får täckning för sina kapitalkostnader. De flesta förlorar pengar. Och det kan ni se här den senaste. Det är inte bara Nuon i Vattenfall. Det är varenda investor som har köpt någonting de senaste 5 åren som har det. Och egentligen är det bara produktion med stora subventioner eller stödsystem som blir byggda inom närtid. Men vem som bygger, vad och när, och det kommer att avgöra framtida priser. Och det kan svänga då väldigt mycket. Och jag vill påminna om att priserna har alltså varit nere i ungefär 3 öre idag. 3 öre under sommaren och förra veckan så var priset om man skulle köpa för en timme, det kostade 150 kronor. En kilowattimme i Sydsverige. Ja, som sagt, det är ingen som investerar idag. Det finns olika typer av marknader och vi har en marknad i Sverige och det är energimarknad, energy only kallas det. Och det är alltså, när någon har något att sälja så säljer han om han har lönsamt. Vindkraft exempelvis, det produceras när det blåser och blåser det inte, ja då finns det inget att sälja. Men ni är ju inte så himla intresserade av att ljuset går upp och ner beroende på om det blåser. Och det andra är då effekten, det är när man trycker på knappen, lyser det eller inte. Producenten garanterar att lova att sälja någonting. Det har vi inte en sån marknad på en krå. Det är vad ni har när ni köper i hushållselen av en viss antal ampere. Men på marknaden finns inte det. Men det är helt klart att många länder börjar nu införa den typen av marknader. Så den typ av marknad och prissättning som vi haft i Sverige de senaste 30 åren, det kommer inte gälla i framtiden. Man kommer att få någon form av kapacitetsmarknad. Vem sitter på den kapaciteten? Jo, det är vattenkraften. Så värderingen, vi ska värdera vattenkraftverk utifrån en marknadsmodell, marknadsmekanism, som ingen vet hur det är. Alla vet bara att någonting åt det hållet kommer att behövas. Vilken är en svårighet. Men det säkra är att den som sitter på den kapaciteten, det är den som är vinnaren i den situationen. Stödsystem, elcertifikatssystemet, det gynnar förnybar kraft. Och många länder har andra system, feed-in-tariffer.
I Tyskland så är garanterat pris 1,50 per kilowattimme till vindkraft. Här är det ungefär 15 öre. Det säger en hel om hur olika systemen. Det var ett jättebra system, men det börjar komma till vägs ände. Riksdagen gjorde en förnyande av det under förra veckan. I onsdags tog det beslutet. Tyska stödsystemet är väldigt generöst, men det har totalt kört sönder marknaden. Det finns förnybar billig, energi är billigt när den produceras, men det var ju ingen av dem som hade den här effekt som var beredda att köra det om de inte tjänar pengar. Så därför måste man subventionera kolkraftverk. Det är alltså vad man gör nu. Brunkol, var andra kol, subventioneras i Tyskland. All produktion subventioneras. Det vet man ju att det är ganska tokigt. Det är samma marknadsproblem, finns i många länder. Och det har ju gett statsfinansiella problem. Spanien exempelvis höll på att knäckas av de stödsystem de hade. Och bedömning av politiska åtgärder, vad som kommer hända, det är alltså väldigt, väldigt viktigt. Och återigen, det här gynnar ju egentligen den som sitter på den här typen av resurser. EU försöker nu harmonera stödsystemet. De gick ut i förra veckan med att det ska vara en del av det paket som man nu tar fram inför 2017 i energiunionen. Och skatter och handelssystem. Det finns olika skatter. Det är styrande skatter för man vill åstadkomma någonting. Gör det som är dyrt, den som förorenar får betala. Fiskala skatter, vilken finansminister försöker inte få in de pengar de kan. 2008-2009 när man införde de här utsläppsrätterna, då stack priserna på el iväg. Och det är klart att den windfall profit då som det blev på vattenkraft och kärnkraft, den tar ju finansministern hand om. Dumborna annars. Politisk skatt, ja, det är ju att man vill åstadkomma saker. Man säger ju exempelvis från miljörörelsen, sätt mycket högre skatt på kärnkraften så vi lägger av det. Och andra tycker att det är politiskt, andra tycker att det kanske är en styrande. Och ändringar av skattesystemet, de är vanliga och så förutsäger det. Jag tror det var 22 stora ändringar i hela energibeskattningssystemet sedan 1970. Kapitalkostnaden, det måste man ju då räkna fram och den är ganska statistiskt. För företag har man ganska bra modeller för det. Men här är ju då att en kommun har en annan lånekostnad och har en annan risksituation. Så i dagens läge, räntan och inflationen är ju väldigt låg. Hur ska man hantera det och tro framåt? Och det är ett av de jobben som jag har fått jobba mycket med under hösten och skriva då värderingsunderlag för den här typen av långsiktiga tillgångar. Ja, risk är ju att det blir en avvikelse. Och risken kan vara bra. Alltså det, risken att man kanske får bättre betalt är också en risk. Och risken att man får sämre betalt är en risk. Och det här är en lista på olika risker. Men man måste belysa och fundera. Det är alltså ganska komplext att göra sådana här värderingar. Och man måste belysa det. Det går alltså inte komma till något objektivt värde på de här verken. Vad ett objektivt pris. Utan vad man gör är att man bygger upp scenarios kring om X så Y. Och det är inte vår roll att säga att så här blir det. Utan om det blir så här så påverkar det värdet på det här sättet. Och då tycker man då att scenarierna, det blir mycket konstigt. Men de tenderar när man jobbar igenom dem ordentligt att inte spreta utan de går ihop. Och det är ganska naturligt. Är det så att det inte lönar sig att bygga nytt som det är nu? Ja, det byggs det inte nytt. Och förr eller senare så går priserna upp. Och tvärtom. Så bara när man jobbar igenom de här scenarierna så ja, det finns en tendens till att det går upp. Och vi håller på att ta fram de typen av scenarier för att ge ett ordentligt underlag för beslut. De ekonomiska frågorna, de politiska frågorna har ingenting med värderingarna att göra. Det lägger vi oss inte i. Och därmed tänkte jag, det var den korta genomgången, världens energipolitik på 21 minuter. Tack så mycket. Nu finns det väl tid för några korta frågor. Mattias Ahlen, Hed Västra initiativet. Tack och tack för en mycket bra genomgång. Jag har några korta frågor, tre stycken. Jag förstår att du kanske inte kan ge fullödiga svar på det, men om jag har förstått rätt så håller man på i Östeuropa, Centraleuropa och tittar på hur man ska delvis börja bygga bort beroendet av energi från Ryssland.
Kommer inte det i längden öka alltså elpriset? Vad tror du? Jag är övertygad om att priset kommer att börja i början på februari att påverkas av att vi har Litauen-kabeln. Att vi har kablar mot Finland som täcker det. EU:s energipolitik i energiunionen grundades ju just på försörjningstryggheten. Att man var rädd för gas och annat, att det inte skulle levereras från... Ja, det är sannolikt att det kommer att höjas. Ja, det tror jag alla är överens om. Bra, tack. Två till då. Den här Sveriges geografiska indelning i prisområden har ju tydligen dykt upp att det ska vi ju se över. Kommer det påverka priset också? Ja, det är möjligt att man ska se över det, men jag känner inte till den frågan. Och eftersom jag har varit med och beslutat att inrätta dem där. De kommer, som jag bedömer, att vara kvar ganska lång tid. Det kommer att vara en viss skillnad. Men bedömningen, och det kan jag avslöja nu eftersom det har varit pressreleasen idag, att man bedömer alltså att det kommer att räcka med de investeringsgrejer man håller på att få ihop systemen mellan ettan och tvåan och tvåan och trean. Men det kommer att vara ganska påfrestande just när man stänger av kärnkraften. Men att det är relativt stora utbyggnader på gång för att få bort de bitarna. Däremot fyran kommer att vara ytterligare lite grann, alltså Skåne kommer att vara lite grann. Så mellan Norrland och mellan Sverige, inte så särskilt stora prisskillnader, men vissa under ett antal år. Ja, tack. Sista då. Vattendirektivet. Kommer det påverka elpriset också? Och framförallt kostnaden att driva ett vattenkraftverk? Det kommer att påverka lite grann, men hur mycket så, det är väldigt svårt. Vattendirektivet är alltså att man ska se över hela rättigheterna att bygga ut vattenkraft, att ha kvar de man har. Man kommer säkert att ändra regelverken för dammar och sådant. Det kommer att påverka kostnaden, men man är ganska oense om hur mycket och man är ganska oense om hur effekterna kommer att bli. Däremot så kan man väl säga att det kommer att påverka framförallt utbyggnaden. Blir det mycket mera regn, vilket ju klimatet gör i Mellannorrland, ja, då kommer man antagligen bygga ut effekten. Det kommer i så fall att påverkas av vattendirektivet. Tack för utmärkta svar. Tack. Då är det Ingmar Jonsson, Centerpartiet. Tack för en intressant genomgång. Den var snabb, men den var intressant också. Min fråga är, på vilket sätt får vi dels av det du har presenterat idag? Men om jag förstår det rätt så har du också något uppdrag att titta fram till längre fram. Hur får vi del av materialet och hur hanterar vi det? Så att säga? Det är väl Elisabeth som försvarar. Ja. Men jag kan bekräfta att jag har uppdrag att jobba med att ta fram scenarier och risker och sådana analyser. Men hur det sedan kommer politiskt hanteras, det är... Vi ska ju fatta ett beslut här i nästa fullmäktige, förstår jag. Antingen säger jag ja eller nej till det erbjudande som vi har fått. Och då behöver vi ha ett underlag i partierna. Tack. Absolut. Jo, fullmäktige... Självklart så ska ni få ta del av allt som finns att ta del av, så att vi gör ett så klokt beslut som möjligt om 3 veckor. Och jag kan försäkra att Björn jobbar i turbofart för att hjälpa oss med så mycket uppgifter som möjligt. Så allt som vi kommer att få fram, och vi har ju extra kommunstyrelse den 8 december. Allt som vi vet, det kommer ni att få veta till fullmäktige också. Jag kan ju säga att jag har ju varit med om det här för kommunen 20-tal gånger. Och det normala är att det även finns möjlighet att fråga ut oss som jobbar med frågorna i förväg. Så att även muntliga frågor. Då ska vi se, är det någon fler fråga? Eller vill du ha ordet igen, Elisabeth? Nej. Någon fler? För nu har ni ju chansen liksom att ställa de lite allmänna frågorna. Så får vi väl se vilket underlag vi får sen då. Det är ju ganska kort om tid. Ingen fler? Då säger jag så här, jättetack Björn för att du kom hit och gav oss den här informationen. Och så
hoppas vi att vi får ett väldigt bra underlag som är gynnsamt för oss då. Ja, jag ska göra vad jag kan. Men frågan är ju aktuell, har varit aktuell väldigt länge. Jag noterar att redan den tredje versen i Bibeln handlar ju om energiförsörjningen, var det ljus. Tack så mycket.